Varsågod, åklagaren. Ja, tack. Cecilia, hade ytterligare en sak jag tänkte på när du pratade om att Karin Lilja hade fler uppdrag efter det här med T3 var klart i uppdraget. Så hade hon fler uppdrag till T3. Skulle det ske direkt efter eller skulle det dröja någonting? Vad är din uppfattning om det? När det skulle ske vet jag inte exakt, men det var liksom ett stående erbjudande att det fanns någonting som behövde lösas. Det som jag vet skulle dröja, det var ju lite det här med betalningen av de här ytterligare 400 000 kronorna. Och att hon sa att det kanske skulle kunna ta ett litet tag, två-tre månader så innan hon kunde liksom börja hämta ut de här pengarna liksom. Och varför skulle det dröja då? Dels på grund av att hon eventuellt skulle kunna tänkas bli misstänkt för dådet, häktad. Och även för att det inte skulle synas allt för mycket på kontoutdrag och annat. Och eventuellt behövde hon sälja av någonting. Men att successivt slussa ut betalningen liksom. Och det här med att hon kanske skulle bli misstänkt och häktad, vad sa hon kring det? Det sa hon även när det handlade om Ömer och Samuel. Liksom att när det var prat om hur det kunde bli efteråt. Att vad polisen skulle göra och vem som skulle häktas och misstänkas. Så sa hon också där att ja, jag kommer antagligen bli häktad några veckor. Men ni behöver inte oroa er för jag kommer inte säga någonting. Jag kommer bara hålla mig till 98% av sanningen och jag kommer ta mig ut därifrån. Liksom. Och samma sak, om ni skulle bli häktade eller misstänkta så ska ni liksom inte säga så mycket. Så om jag uppfattar dig rätt då så hon var införstådd med att hon kanske skulle bli misstänkt häktad men hon skulle släppas helt enkelt efter några veckor då? Ja, och anledningen till det var ju att hon sa när det handlade om att det skulle se ut som att det var någon kriminell eller någon form av liksom vet du det? Så skulle hon liksom bli anklagad av då sitt ex. Och att det var väldigt viktigt liksom att den då såg ut som att det var någon som var kriminell helt enkelt. Någon av hans gamla klienter. Men att hon sa att hon eventuellt skulle kunna bli häktad. Och det här med att det skulle se ut som det var någon av hans klienter då? Skulle det vara kopplat till hans jobb då att man skulle göra den kopplingen eller vad menar du? Ja, det var det. Mm. Du sen sa du också att när du lämnat över 20 000, då återstår då 100 eller 80 000 blir det ju då. Och då sa du att man skulle införskaffa olika saker. Vad var det för olika saker? Det var ju då T3:an som behövde vissa hjälpmedel som han skulle införskaffa i Malmö. Och på det här mötet i Kista galleria där det fanns en karta där man liksom pratade om olika flyktvägar och så vidare pratades det om att en bil är det bästa alternativet och vad jag förstår så stannade ju de kvar där efteråt när jag hade gått och får liksom höra av Karin dagen efter att hon ringer mig och då är jag på väg till Norrköping. Och behöver liksom stänga av lite grann. Hon berättade att de hade stannat kvar ganska länge på den här restaurangen. Och haft det väldigt trevligt. Och att det hade kommit ett annat par och satt sig bredvid dem på bordet. Och de hade inte fortsatt prata så mycket om hans arbete. Utan de hade låtsats att de var ett par. Och att de hade liksom haft det trevligt och gullat. Han hade gullat med hunden. Jag fick en uppfattning av att de hade bestämt någon form av möte på något hotell någonstans
om de skulle träffas där för att sova över eller hur det var vet jag inte riktigt. Men då fick jag också reda på att han skulle åka iväg under helgen till Malmö med de här pengarna för att då lösa det här med en bil och ett vapen. Och att de då hade bestämt träff på måndag. Han och Karin? Ja. Mm. Och så sa du, eller du berättade att du tar fler lån. Och den, om vi nu säger till rätten då, sidan 19 i tilläggsprotokollet så finns det en låneutbetalning den 19 september. Kollektor låneutbetalning 100 000. Ser du den? Och sen berättade du att du samma dag tog ut på Nordea-kontor i Kista 15 000. Och sen kommer vi till de här överföringarna. Vem, du säger att du kontaktar, du försöker ju få folk att hjälpa dig och swisha på någon hamburgerrestaurang där. Men de, det är ingen som vill. Och då ringer du din väninna. Vem är din väninna? Min väninna är en kvinna som jag lärde känna när jag arbetade och bodde i Gambia under en period. Och våra barn kom väldigt bra överens och umgicks mycket. Och vi kom bra överens och efter en tid så flyttade hon till Sverige. Och då när hon flyttade hit så umgicks vi en del och jag ville liksom hjälpa henne komma till rätt. Jag försökte hitta jobb till henne, försökte hitta lägenhet till henne. Hon hjälpte mig med min dotter ibland. Vi hjälptes liksom åt. Umgicks inte jättemycket under den här perioden. För jag umgicks liksom inte med så många. Men under våren där och hösten innan. Och hon hade en relation med en man här i Stockholm. Så att så hon behövde inte bo hemma hos mig längre. Så hon flyttade dit. Och ja, det är den. Och vad heter hon? Det vill jag helst inte säga. Okej, okay. är det någon av dem som du swishar till här som tar ut pengar åt dig? Nej. Okay. Hon har inget bankkort. Alltså så att hon kunde inte. Så att hon fick då i sin tur fråga sina kompisar. Okej, okay. Så de här personerna sen som vi har, Amenta och Astofol och dem, det är inga personer du känner utan det är din väninna som känner dem. Okay, jag tror att en av dem vid något tillfälle tror jag hemma hos min väninna. Men jag har aldrig egentligen träffat eller pratat med dem särskilt mycket. Okej, så det är hon som länkar dig till dem eller att de kan ställa upp och göra det? Ja. Mm. Och då sa du att du åkte väl, du sa Liljeholmen eller Skärholmen. Ja. Minns du vilket det var? Alltså jag vet det här som ligger nära IKEA. Jag kan säga på sidan 20 i tilläggsprotokollen så har vi ju även deras bankomatuttag och då står det angivet Skärholmen. Mm. Men du åker till Skärholmen, du träffar de här personerna och du säger att du drar din röva historia för dem och de hjälper dig. Och där kan man ju se att du, nu är också på sidan 19 då, du överför 20 000 till en som heter Amenta. Och sen är det till en Åsman 20 000 och sen är det 5 000 till Astofol. Det är swish. Du både överför och swisha. Sen är ytterligare 10 000 till hon Asto. Mm. Nu får du tillbaka pengar av henne. Varför får du det, vet du det? Det blir liksom rörigt i allt det här med utbetalningen och det är så många vänder och det liksom spärrar på vissa håll och på något sätt så tror jag att hon swishar tillbaka för att hon har fått för mycket av mig. Alltså jag och matematik går liksom inte ihop och ekonomi under den här perioden var inte så gynnsamt för mig att hålla på med. Så att jag får tillbaks pengar. För hon hade fått för mycket på något sätt. Och då säger du att du räknar dem, du lägger dem i en påse eller kuvert eller en apotekspåse är din uppfattning. Mm. Och när du är taxin så räknar de här. Vad får du det till ungefär, summan? Minns du det? Ja, men runt så här 70-75, alltså där någonstans liksom. Mm. Så vet ju att det har varit 20 000 innan som jag har lagt i kakburken så jag försöker plussa ihop liksom. Men det är ändå lite grann som fattas för att det ska maxa liksom. Får man räkna ihop de här
utbetalningarna och du får ju tillbaka 8 och 7 då av Astofol, då får jag det till 75 000. Ja. Och det är ungefär det du också får det till i påsen. Mm. Sen finns det en taxiresa på ditt kort 1825, 700 kronor. Var går den taxiresan? Den går från Skärholmen, för jag måste snabbt ta mig till Kista galleria där Karin då ska möta den här T3:an som ska ha pengarna. Och jag hinner inte åka kollektivt och jag behöver senare liksom åka och hämta min dotter som är på, hos en barnvakt. Och jag skulle egentligen åka iväg hem till Norrköping, men ja, skitsamma. Jag tar en taxi, sätter mig och åker dit liksom. Mm. Och sen säger du, när du kommer dit så ner på någon restaurang där. Karin har någon karta som hon skrivit ut. Mm. Är det en karta eller är det flera kartor? Det är liksom en karta som är med stor överblick liksom, av lite större delar av Stockholm, inte bara Kungsholmen. Sen så är det liksom en annan, jag vet inte om det är en del i den kartan eller om det är ytterligare en karta som är lite mer specifik liksom närområdet. Mm. Sen tyckte jag du nämnde någonting hur det såg ut utanför och innanför, tyckte jag du sa. Ja, i trappuppgången. Ja, precis. Och vad var det för något då? Nej, men när man tittade då på den här kartan och jag hade ju vallat då 3-3, men Karin ville liksom försäkra sig om att han liksom hade förstått liksom hur allt såg ut och liksom vilka vägar man kunde ta. Och då pratades det lite om så här, aha, men är det smartast att ta han ute på gatan eller kanske det finns någon annan lösning att man kan göra det in i trappuppgången? Och då ritade Karin upp en bild på hur trappuppgången såg ut på insidan. Att det fanns två dörrar, det fanns en hiss, det fanns en trappa. Och att så här, eventuellt att det skulle kunna vara ett alternativ, liksom, antingen i hissen eller i trappuppgången. Så Karin ritar på en av kartorna? Som ja, är eller på ett separat papper. Ja, okej. Okay. Jag förstår. Ser du, du säger också att du lämnar den här pengapåsen eller vad man ska kalla det under bordet. Mm. Ser du om Karin lämnar den till T3 eller och tar pengarna vägen? Jag ser inte att hon lämnar över dem där och då. Jag säger ju till henne att det saknas pengar och hon säger att det är lugnt, jag löser det. Och att jag då dagen efter också i samtalet när hon liksom återberättar deras kväll och hur mysigt de haft och att de har planerat en ny träff liksom, så berättar hon också att det saknades lite med att hon hade liksom löst det. Och att han liksom var på väg till Malmö för att köpa saker. Fick du uppfattningen då att han hade fått de här pengarna? Ja. Mm. Efter det här mötet i Kista då, för du säger att du går ju därifrån och du lämnar ju dem där och de är kvar. Vad är det som hände efter när jag varit i Kista då? Menar du det jag vet som hände där hos dem? Nej, alltså där efter. Mig? Nej, efter när jag varit i Kista. Vad är nästa liksom? Vad är det som hände då? Det som händer för min del är ju att jag åker ju till slut hem till min mamma. Och när jag är där så försöker jag koppla bort från det här. Jag har inte varit hemma hos min mamma på väldigt, väldigt, väldigt länge. Vi är inte jättegoda vänner med anledning av det här som har hänt, men det börjar bli lite bättre. Så jag åker hem. Där får jag liksom ett samtal. Jag är på en biograf där som heter Cinema. Och efter då föreställningen så får jag ett samtal från Samuel som låter lite orolig och liksom undrar om jag vet någonting om T3 och om Karin, om de har bestämt något mer eller om de ja, sådär. Det Karin hade sagt till mig också i det här samtalet innan, dagen innan liksom, när hon berättade om deras planer, om deras nya möte, var att jag skulle hålla Samuel lite utanför. Att T3:an hade liksom sagt att han inte behövdes mera nu. Att han inte behövde veta så mycket.
Så jag sa väl bara till Samuel att nej, men jag vet inte vart de är eller vad som händer. Jag är i Norrköping. Jag hör ingenting. Jag kommer tillbaks till Stockholm söndagskvällen kanske. Jag tror att det är. Dottern går till förskolan på måndag och då får jag ett samtal. Jag är hemma. Karin ringer till mig och har lite så här halvpanik i rösten och du måste komma nu. Han är inte här och jag fattar liksom inte riktigt. Jag vet inte vart han är. Och då visar det sig att hon har då hamnat på den här mötesplatsen där de skulle mötas utanför T-centralen, ett hotell. Och det här hotellet har flera ingångar och flera utgångar. Så att då så skulle vi placera oss på olika ställen för att hålla koll liksom, på om han kunde komma på olika håll. Och det här är kanske klockan är runt ett, något sånt där, ett, halv två. Tiden går, han kommer inte. Och Karin inser liksom att ja, att den här chansen också är borta. Och blir inte glad. Jag tycker det är ganska skönt, för jag har liksom varit borta ännu en helg och då fått lite andra influenser och kunnat sova lite bättre, äta lite bättre. Liksom landat lite i någon verklighet liksom. Så att jag säger att jag måste åka och hämta min dotter på förskolan. Det började närma sig liksom. Och jag tror att hon följer med liksom, för jag skulle inte hinna, så vi sätter oss i en taxi och vi åker dit liksom. Det som händer efter det, det här är väl någon gång, jag vet inte när det kan vara, alltså slutet av september skulle jag kunna tänka mig. Och jag har ju som sagt varit hemma hos min mamma och känner att nu börjar det liksom bli för mycket. Jag börjar inte må bra, jag behöver komma från Stockholm. Och när jag mår dåligt och har mått dåligt under alla mina år med psykisk ohälsa, så har jag liksom alltid haft en reträttpunkt i mitt sommarställe uppe i Hassela. Där även jag och min dotter bodde under en period. Och där befann sig min pappa just då. Han skulle åka iväg till Gambia, men han skulle vara där några dagar. Så då bestämmer jag mig för att ta min dotter och åka dit. Innan jag åker dit så jag berättar för Karin att jag kommer dra liksom, från Stockholm några dagar. Jag upplever henne som väldigt ihärdig och väldigt där, på. Ja, men så här, känner du inte någon annan? Vet du inte någon annan som vi kan fråga? Som att, liksom, hon har inte gett upp tanken på det här. Liksom. Det jag säger är, vi går och handlar. Hon är hos mig någon kväll. Där i Tensta. Och innan jag ska åka till Hassela. Och vi går och handlar på kvällen. Och utanför affären står det några grabbar. Och jag bara, men ja. Här finns det ju folk. Det var liksom bara fråga om det skulle vara så. Så hon går fram och frågar några killar där. Mer eller mindre om de kan tänka sig att liksom agera torped. Jag tycker det känns lite olustigt. Jag bor ändå där liksom. Och, ja, vad ska de tycka och tänka? Hon är, men jag är inte rädd för liksom det här. Och så den här killen ber henne att komma tillbaks nästa dag. Nästa dag så åker jag iväg till Hassela och Karin får låna mina nycklar då. Eller hon har fortfarande kvar dem, så att hon liksom, om hon skulle behöva åka tillbaks till Tensta, så kan hon göra det. Jag vet också att hon har lite, det är lite kärvt. Oj, förlåt. Det är lite
det verkar vara inte så jättebra där hon bor, inneboende liksom. Ibland har de det jättetrevligt och ibland så har de det inte alls trevligt och lite tjafsigt och lite bråk. Och, men ibland så kunde hon ringa liksom och hennes inneboende kunde prata i telefon med mig. Alltså så att jag tänkte att okej, om jag ändå är borta nu här så kan väl hon sova här. När jag åker då till Hälsingland och dagen efter så hör hon av sig och säger att nej, men den här killen, han dök inte upp igår när jag skulle liksom få besked liksom, och det är ingen som vet vart han är. Okej, ja. Men jag har tänkt lite, säger hon. Och det finns eventuellt några människor uppe i norr som skulle kunna hjälpa till med det här. Bland annat så lärde jag känna ett par i Söderhamn för några år sedan och han har väl lite kontakter. Det finns någon snubbe uppe i Sundsvall. Och skulle du kunna åka dit och kontakta dem och prata med dem medan du ändå är där uppe? Och då kände jag bara att nej, det kan jag inte alls. Så jag stänger av min telefon ganska mycket. Försöker vara där, försöker vara liksom närvarande med min dotter som jag har försummat ganska hårt. Jag pratar mycket med min pappa, jag nämner ingenting om det här liksom. Jag skäms så himla mycket för jag börjar fatta att så här, vad händer, vad håller jag på med liksom. Och jag har lånat ut pengar och jag satt mig i skuld och hon har min hemmanyckel och men det kändes liksom inget bra. Men i alla fall så, vi har lite kontakt, jag och Karin, så jag är ganska kort i tonen och hon märker nog det liksom. Men varför vill du inte prata? Och jag försöker hitta undanflykter. Sen i slutet på vistelsen i Hälsingland så åker jag hem till min väninna Inger, som då var liksom som jag tyckte var dum när hon inte tyckte att Karin verkade trevlig den här sommarkvällen liksom, eftermiddagen i Långvind. Och jag kände att jag behöver liksom en människa som jag kan lita på. Och hon har liksom alltid funnits där för mig när jag och min dotter har bott uppe i Hälsingland, fast hon inte skulle ha behövt det liksom. Och jag har fått sova över där och vi har liksom umgått, så hon har blivit lite som en extra mamma till mig. Vilket är väldigt märkligt för att hennes exman är min mammas exman. Alltså det är lite invecklat, men skitsamma. Så då åker jag hem till henne för jag mår inte bra. Alltså min pappa åkte iväg till Gambia och jag sover jättemycket. Jag ja, jag är där liksom. Hon märker ju på mig att det är någonting. Jag känner hela tiden att det mal i huvudet hela tiden. Så vad fan har jag satt mig in i? Och då så, precis innan vi ska åka från henne efter de här en eller två nätterna, så efter en lunch, hon bjuder mig på lunch på ett ställe där man kan köpa jättefina ljus och Kåra har jättebra, hon leker i en lekpark lite längre bort. Vi ska precis åka iväg, jag ska låna pappas bil och jag tänkte att jag måste berätta innan jag åker. Alltså Inger, lova att inte berätta för någon. Berätta inte för mina föräldrar. Så här. Men nej, jag lovar, jag ska inte berätta. Det är en sak som jag måste berätta för dig. Och jag skäms så himla mycket. Och där någonstans börjar liksom successivt jag kommer tillbaks till liksom så här vem jag egentligen är och till sans och till liksom så här min moraliska kompass börjar som så här
vinklas tillbaka och hamna rätt. Men det är en jävla lång resa innan den liksom hamnar på rätt plats helt. För jag är utmattad, trött, och efter en sån här manisk period så man bränner ganska många hjärnceller. Man är ganska liksom under isen under en period. Och samtidigt vill man försöka hålla upp något sken av att man mår bra. Så jag berättar för Inger att det är, du vet, Karin då som bor i Långvind. Hon visste ju vem Karin var. Hon har, ja, jag har lånat ut pengar till henne. Och det handlar om att hon inte har någonstans att bo. Och hon behöver liksom ett lägenhetskontrakt. Och hon lite liksom, jag sa inte hela sanningen för jag vågade inte säga. Och jag fattade någonstans att det här vi hade hållit på med var helt åt helvete fel liksom. Och jag sa att jag hade lånat ungefär 100 000 kronor till henne. Och nu får inte jag tillbaks dem. För jag hade frågat några tillfällen sådär. Om jag kunde få tillbaka en del, för räntan hade börjat ticka på en del av de här lånen. Och jag visste inte hur jag skulle få tillbaka dem och jag kände mig ganska låst. Och då så, liksom, så pratade vi lite om det här och hon frågade om det fanns något skrivet, något avtal. Nej, allt är muntligt liksom. Hon har sagt till mig och jag har i min tur liksom tagit ut de här pengarna. Men hon har lovat och jag har liksom fått lämna lappar flera gånger med mitt kontonummer, men liksom ingenting har hänt. Och det är inte bara pengarna, det är ju så att jag vill, alltså hon har mina hemmanycklar också och jag vill inte att hon ska ha dem, för jag känner mig inte trygg att hon har dem. Jag vill liksom inte, jag vill inte umgås mera med henne, kände jag. Även om vi hade blivit så himla nära och så himla tajta under en väldigt intensiv period. Så Inger då, vi har lite kontakt och hon, vi skriver och hon liksom ger råd på hur jag skulle kunna fråga Karin då så här, men hur kan du få, och hon var nyfiken och undrade hur det gick, och jag sa att det gick bra, men det gick inte något bra, för varje gång jag skulle träffa Karin så dök hon inte upp, eller så hade hon glömt, eller fokus var liksom nycklarna först. Det var prio ett. Nycklarna måste du ha, Cecilia. Alltså, och i värsta fall så sa Inge att hon kunde hjälpa mig att byta lås. Liksom. Men jag ville inte belasta henne mer liksom, på något sätt. Jag ville fixa det själv. Liksom. Jag har satt på den här skiten. Jag ska fixa det här själv. Och till slut så tyckte jag det var lite jobbigt. För jag fixade det liksom inte själv. Det gick inte så bra. Och hon, Inger, och frågade hur det gick. Och till slut så blev jag så här arg på Inger igen. Och ville inte svara på hennes sms. Och då någonstans där, liksom, några veckor senare, så hon sa att hon inte skulle berätta något för någon. Men hon, ja, en tid senare så hörde hon faktiskt av sig till mina föräldrar. Som hon känner båda två på olika sätt. Och informerade dem om vad jag hade berättat för henne uppe i Hälsingland den där dagen. Och där och då så var jag ju flyförbannad på henne. Att hon hade brutit det här liksom förtroendet. Idag kan jag ju se på det med helt andra ögon och förstå att det här var ju liksom också brytpunkten för mig. Och för att jag skulle kunna komma ur den här situationen. Så jag tackar Inger egentligen. Men vi har inte haft någon kontakt sedan dess, för att det har varit så mycket skam och så mycket skuld som jag har gått och burit på också. I alla fall så åker jag tillbaks till Stockholm efter den här lilla vistelsen. Och det kanske är någon gång, säga, men runt 10 oktober, 12 oktober, alltså så här, början av oktober. Och jag, mitt mission är att få tillbaka nycklarna liksom. Det är prio ett. Pengarna är prio två. Så då börjar liksom min jakt där att be Karin om
att få tillbaka mina nycklar. Karin har under den här tiden som jag har varit borta på egen hand, säger hon, hittat en ny torped. Ja, T4 då. Och liksom börjar väva in mig i den planen igen. Men jag är liksom, jag försöker hålla avstånd, försöker liksom inte svara kort. Jag berättar liksom för henne och skriver ett sms och liksom, när hon ringer så att du måste göra det här. Bara en grej till, Cecilia. En grej till måste du göra. Sen får du gå liksom. Jag bara, men jag vill inte. Jag vill verkligen inte. Så här, jag orkar inte mer. Jag är trött. Jag har faktiskt redan berättat för en väninna att du är skyldig mig pengar och min nyckel och jag orkar inte mer. Så här, du får klara dig själv liksom. Och då börjar hon liksom så här, men tänk på mina barn. Tänk hur hemskt de har det. Tänk på dina barn. Tänk på. Och om du bara gör det här så kommer du få tillbaka din nyckel och dina pengar. Och rödgråten då, så så ger jag mig upp från min säng och där jag har legat i några dagar och tar mig till ett hotell som hon har föreslagit där vi ska ses. Frejs hotell tror jag det heter, vid T-centralen, för det är ett hundvänligt ställe. Och när jag kommer dit så, ja, men jag är lite anti liksom. Jag är avvaktande och hon märker väl av det. Och liksom försöker gulla, försöker bjuda på ett glas vin och liksom. Och i det här mötet så får jag en telefon. Hon har laddat där, en knapptelefon. Och med den här telefonen så vill Karin att jag ska ringa ett samtal till Henrik. Inte i eget namn utan under namnet Kristina. Och syftet med samtalet var att få till ett möte med honom så snart som möjligt, så tidigt som möjligt på morgonen. Jag skulle utge mig för att då vara den här Kristina, att jag skulle ha vissa problem och att jag skulle vara ett delikat ärende, det skulle vara lite känsligt. Det var vissa ord hon sa liksom som jag behövde, så att han liksom skulle fastna för att vilja hjälpa mig och ha ett möte med mig. Och jag bara kände hela kroppen så här, nej, jag vill inte. Han bara, ja men gör det här. Så får du nyckeln sen. Mm. Hon liksom coachar och peppar och så här, men säg så här, gör så här. Jag bara, skitsamma, så här, jag gör det bara. Så att jag tar telefonjäveln och så går jag i tunnelbanan. Och så åker jag till Odenplan och så sätter jag mig på kyrktrappan där vid Odenplan. Och så startar jag igång telefonen och så tar jag ett djupt andetag och så ringer jag. Och så ja, försöker gå in liksom i rollen. Ja, men jag är Kristina. Alltså så här, jag bara. Och där på andra sidan luren så hör jag liksom en röst. Och det här, det är liksom Henrik. Det är en riktig människa som liksom som jag får kontakt med. Och innan så har ju liksom han bara varit som ett spöke, som en demon som har liksom blivit uppmålad som, ja, som jordens avskum liksom. Inte ens nästan varit verklig på ett märkligt sätt. Och
Men här blir han liksom, han blir en riktig människa här. Och ändå så fullföljer jag liksom det här samtalet. Vi bokar in ett möte. Tackar så mycket. Lägger på. Tar isär telefonen och bara slänger den i närmsta soptunna. Hör av mig till Karin och säger att nu har jag gjort det. Nu är jag liksom klar, tänker jag. Men jag är inte klar. Jag har fortfarande inte fått mina nycklar. Jag har fortfarande inte fått de pengar som hon är skyldig mig. Vi backar lite så får du fortsätta sen. Mm. Du berättar ju att Tetri ska till Malmö över helgen, fixa bil och pistol, och sen så har Karin och han bestämt ett möte på måndagen. Och jag uppfattar dig som att det är den måndagen som du också träffar henne på hotellet sen i Stockholm när du är tillbaka. Ja. Vet du vilket hotell det var? Det var alltså vid Centralen. Det som båda ingångar nere, var det så här, är det Vasagatan kanske som går där nere, Klaraberg. Och sen så har den en ingång där uppe. Jag tror att det var Clarion, alltså SAS, alltså ja, något av dem liksom som ligger där. Jag ska säga till tingsrätten, på sidan 22 i tilläggsprotokollet så finns det ett kontoutdrag. Dels på ditt kort och sen på Karins kort från den 24 september. Och då ska det vara på Radisson Blue Waterfront. Det är två kortköp från Karin och ett kortköp från dig. Kan det stämma? Kan stämma. Du sa också slutet av september, så det verkar stämma i tid. Absolut. Och då har jag förstått att Karin är redan där, för att hon har ju bestämt träff med Tetri, men han dyker inte upp och då ringer hon dit dig. Är det rätt uppfattat? Ja. Och sen sa du att hon är ihärdig, hon är på, hon frågar om du känner någon annan. Så sa du att hon har inte gett upp tanken. Vad är det hon inte gett upp tanken på då? Nej, men tanken på att fullborda det hon liksom startade upp tillsammans med mig delvis i början liksom där när Ömer var aktuell som torped. Och vad är det, om du ska uttrycka det? Det är ju liksom att jag tycker inte om att säga ordet. Det är att få bort Henrik så att hon kan få bo med sina barn i sin lägenhet, och det innebär då att han inte kan vara i livet. Och när du säger att du inte vill säga det ordet, är det ordet döda du inte vill använda då? Bland annat. Och vad är det andra då? Mörda. Alltså ta bort. Alltså alla de här olika. Det är det du menar? Ja. Och sen berättade jag att, förstår jag det rätt, att ni är i Tensta och hon går fram till helt okända killar som står där då? Och i princip frågar de kan tänka sig agera torped. Är det så hon uttrycker det, eller hur? Det är väldigt tydligt. Det går väldigt snabbt. Det är liksom bara några korta ord. Och liksom, ja, men jag har ett uppdrag. Jag skulle behöva någon som kan hjälpa mig med en grej. Och då, hon nämner inte så mycket om vem och vad, men hon behöver liksom en torped helt enkelt. Är det de orden hon använder? Eller det ordet? Jag vet inte exakt vilket ord, men det framgår väldigt tydligt, tycker jag i alla fall, att det är det hon menar.
Sen sa du någonting också att hon verkar inte riktigt ha det bra hemma, eller det pendlade lite, den hon var inneboende hos. Har du någon uppfattning vem det är vid det här tillfället? Ja, lite vet jag vem det är. Jag hör lite grann om honom och jag har träffat honom någon gång och hon har berättat om hur han skulle kunna hjälpa mig om jag hamnar i en trubbel med min dotter, och han har kontakter också och lite sådär, och att skämtade lite om att vi skulle starta upp något parti tillsammans och att han skulle bli någon form av ledande liksom, alltså det var bara, ja, vi bara pratade liksom, så att lite kände jag till honom. Fanns det något namn på den här personen? Ja. Vad hette han då? Han hette också Henrik. Henrik, okej. Okay. Och visste du, vad jobbade han med, eller vad gjorde han? Han, Karin var ganska hemlig när det gällde Henrik och ville inte exakt berätta vart han bodde, ville inte exakt berätta vad han gjorde. Men att det handlade om ett ganska högt uppsatt arbete som handlade med lagar och regler och sånt där. Okej. Okay. Och sen det du berättar för Inge då. Förstår dig rätt då att du berättar inte hela sanningen, säger du. Och den bilden du ger Inge, är det en ekonomisk bild som du har försatt dig i då, utan några detaljer om vad ni faktiskt hållit på med? Det jag säger, det är ju att det handlar om att jag har lånat pengar. Och då undrar hon, men till vad då? Och hur dum kan du vara? Alltså, men självklart så ska jag försöka hjälpa dig på något bra sätt ur den här sörjan. Och att när hon undrar, men vad skulle hon vara till? Då var det lägenhetskontrakt som var min förklaring. Liksom. Mm. Men och då så var ju hon också så här, men gud, kan inte hon själv fixa det? Hon som är gammal... Ja, med sin position och så vidare liksom. Men nej, hon kan inte det, utan jag var tvungen att hjälpa henne. Tyckte synd om henne. Och sen säger du också då, när du är tillbaka i Stockholm, så träffar du Karin och hon har då på egen hand hittat en ny torped, som du säger, T4 då. Har du någon uppfattning hur hon lyckats med det då? Eller hur hon gått tillväga? Inte exakt hur hon har gått tillväga. Men jag förstår att hon har hittat någon. För det talas ju liksom om att någon ska komma till Stockholm. Och att det ska behöva sittas ett hotell. Som har 24/7 öppen tider. För den här personen kommer långt bort ifrån. Och den här tiden då måste man anpassa lite till den här personen. För att den här personen har barn. Och lite sådär. Så jag vill inte veta. Jag är på väg någonstans och jag liksom håller på att checka ur. Liksom. Jag vill inte bli mer indragen än vad jag redan har varit och är. Så att jag vill inte veta. Jag ber henne inte att berätta för mig. Men jag kanske hade mina aningar liksom, eller tankar. Mm. Och vad är dina aningar och tankar då? Vem det här skulle kunna vara? Alltså det är bara aningar, bara tankar. Det finns egentligen inga belägg för det. Men den enda som jag kunde komma och tänka på då, liksom, som jag kände eller som jag visste liksom, kanske stämde in på de här kriterierna, var ju då Micke uppe i Långvind som vi hade träffat på sommaren. Och det kändes liksom som att ja, kanske. Och varför föll han in i de här kriterierna? Nej, men han bodde långt bort. Skulle ta ett tag att komma till Stockholm. Han hade barn och vid något tillfälle så hade något barn slagit sig i trappan, vilket gjorde att han inte kunde komma just den dagen. Och ja, det var liksom, och de verkade, alltså de kände ju varandra och de verkade väl tycka om varandra liksom där uppe, så att ja, han var en snäll kille. Plus att han då också hade den här historiken med sin syster.
Så att, vad sa du sista, nu hörde inte jag? Nej, men att han hade ju den här historiken också med att sin syster hade blivit liksom utsatt. Så att det var väl liksom de kopplingarna jag gjorde då. Men det är inget Karin har sagt, utan det är dina tolkningar av, ja, att det passade in så att säga. Ja. Mm. Du, det här, ni träffas igen då på hotell, säger du, Frey's hotell vid Centralen. När i tiden är det ungefär? Efter ni, alltså, för det ligger efter då Waterfront. Ja, och det ligger efter Hassela. Ja. Det är när jag har kommit hem från Hassela. Och det är, ska jag säga att det är början av oktober någon gång. 12, 13, 10, alltså någonting i den stilen. Skulle vilja återigen då, sidan 22 i tilläggsprotokollet. Så finns det längst ned där en händelse från den 23 oktober. Då har både ditt och Karins kort använts på ditt kort används på Radisson Blue. 80 kronor. Och sen använder Karin på Pressbyrån vid Slussen i och för sig. Och sen står ditt kort här, Nordea-kortet, på Speed Service i Stockholm. 80 kronor. Vad är Speed Service? Jag vet inte riktigt om... är det någon affär eller som jag har varit på? Nej. Jag tänkte bara få... Kan det vara det här händelse? Alltså, kan det vara 23 oktober som ni ses? Nej, jag tycker att det känns för sent i tid. Jag tror att Speed Service är sån här... man lägger i pengar i skåp. Jaha, men då är det här vid det senare tillfället, det sista tillfället. Okej, okay, så det är Karin. Okej, okay, då återkommer vi till det. Så det här är innan den 23 då? Ja. Som du vill få mitten till oktober? Ja. Ja. Och så berättar du att du får den här knapptelefonen. Du ska utge dig för att vara Kristina. Syftet är att få till ett möte. Och du säger att du får också instruktioner av Karin vad du ska säga. Och du säger att det ska vara ett delikat ärende. Eller jag förstår att det är Karins uppgift där. Vad betyder det, eller varför ska det vara det då? Det var viktigt då när jag ringde som Kristina. Jag skulle, det skulle framgå att jag hade väldigt mycket bra ekonomiska resurser, att jag kom från en fin familj, att det här var lite känsligt, jag hade försatt mig i en situation som var lite knepig, jag ville inte riktigt att mitt rykte skulle liksom ifrågasättas. Kunde vi sköta det här så diskret som möjligt, gärna så tidigt som möjligt. Jag skulle också behöva göra det för att jag skulle lämna barn på dagis. Och det var inga problem med förskottsbetalning och absolut inga problem med resterande betalning heller. Och det var liksom, ja, att jag var en ung kvinna och att det var någonting som tydligen då NSX skulle gå igång på och vilja ta sig an liksom, enligt Karin. Och vad är anledningen till att du åker till Odenplan då? Ja, säg det. Jag satt med mig på tunnelbanan liksom och började åka och liksom så här hade den här telefonen i fickan och var inte liksom riktigt redo. Och sen när jag kände så här, okej, men nu är jag redo, så hoppade jag av. Så var det Odenplan. Jag har ingen koppling till Odenplan egentligen. Liksom. Och jag ville göra innan jag kom hem och liksom, innan jag hämtade min dotter på förskolan. Så att jag ville få det avklarat. Liksom. Väntar Karin på dig då, eller har ni, eller hur? Nej, hon sitter väl kvar på det hotellet. Hon frågar först om hon vill att, eller om jag vill att hon ska vara med när jag ringer. Och det känner jag mig inte bekväm med. Så att, nej, men jag gör det heller själv i så fall. Så jag åker ju iväg liksom på egen hand och hon stannar kvar. Och varför kastar du telefonen? Ja, du. Också så här impulsgrej liksom, att jag
bara liksom ville bli av. Jag kände liksom något äckel i mig och liksom bara bort med skiten. Och tänk om någon kanske kan spåra det här samtalet. Jag hade väl kanske någon sån grej i bakhuvudet liksom. Så Karin någonting vad du skulle göra med telefonen? Jag minns inte exakt vad hon sa att jag skulle göra med den. Efter det här samtalet, återkopplade du till Karin då? Ja, det gör jag. Och så säger jag väl, vidarebefordrar informationen som jag fick. Att ja, det gick bra, nu är ett möte bokat. Minns inte exakt vilket datum, men ganska nära anslutning, någon vecka eller så senare. Och det passade bra, tyckte hon. Och när du inte vet, är det idag att du inte minns vilket datum det var, eller? Ja, så alltså inte exakt datum. Nej. Vad det var för liksom... Men när du pratade med Karin, visste du vilket datum? Ja, då visste jag. Ja. Okej. Ja. Kan det stämma att det var den 22 oktober? Men om samtalet ringdes runt den 13, 10, ja. Jo, men det kan stämma. Kan det finns ju ett möte inbokat i Henriks kalender den 22 oktober. Ja. Mm. Du som pratar, när du säger att du hör hans röst, det Henrik säger du att du får uppfattning att det är en riktig människa du pratar med. Hur vet du att det är Henrik du pratar med? Jag har fått telefonnummer av Karin som hon då har vetat om eller hittat på något sätt. Och det är någon form av direktnummer. Och han säger ju vad han heter. Och då tänker jag inte så mer på det. Tvivlar du någon gång på att det är han du pratar med? Att det skulle vara någon annan person? Nej, nej. Egentligen inte. Och sen efter det här då? Då har du fortfarande inte fått varken nycklar eller pengar. Hur är det någon fortsatt kontakt mellan dig och Karin eller vad är det mer som sker då? Det som sker därefter det är väl att vi inte riktigt umgås så där jättemycket de här närmaste dagarna. Någonstans där mitt i alltihop så ber hon mig om ytterligare en tjänst. Jag ska möta upp henne på en tunnelbanestation vid en speciell tid. Och jag uppfattar det som att det är väldigt stressigt, det är sent, jag måste liksom skynda mig. Jag har min dotter med mig. Vi missar varandra på det här mötet. Jag stannar kvar på Slussen. Hon är inte där, min telefon dör. När jag ringer till henne då är hon på Fridhemsplan och så åker hon tillbaks och sen är hon där igen och så pratar hon med några så här franska turister som hon har träffat, berättar hon för mig någon utläggning kring det och då lackar jag till. Så då säger jag, fan jag skiter i den här jävla franska turister så här. Och då skulle jag också få mina nycklar, men det fick jag inte. Och i det där samtalet så nämner hon också att den här T4 då, att han inte kan komma, att han inte kan dyka upp, att det har skitit sig för att något barn hade trillat ner från trappa och skadat sig mer eller mindre. Men som sagt, jag blir förbannad på henne och jag åker hem. Därefter så några dagar senare så vill det är frostigt mellan oss liksom och jag försöker skapa distans så gott det bara går, men hon insisterar på att vi ska träffas. Hon märker ju liksom kanske att jag backar, så att vi ska träffas på en jättehärlig och mysig restaurang. Vi ska bara ha det mysigt, jag ska få mina nycklar.
den här restaurangen ligger ganska nära i anslutning till där hon har haft sin lägenhet då. Och hon berättar liksom på vägen dit att ja, det här var min mammas favoritrestaurang och hej och hå. Och min dotter är med. Vi går in på den här restaurangen. Jag och min dotter sätter oss liksom på soffsidan mot med väggen. Hon sätter sig på stolen framför oss. Det är någon kypare där liksom som hon känner till kanske och liksom börjar så här. Ja, men skulle inte ni kunna bli ihop? Och han verkar jättegullig och liksom försöker tussa ihop oss på något sätt. Men nej, jag är inte intresserad liksom av det, utan jag vill äta mat och jag vill ha mina nycklar. I det här då, så som jag minns i alla fall, så får jag en telefonförpackning med en ny knapptelefon. Och den här telefonen behöver jag använda igen. För att nu var det så här att det här mötet den 22 då inte kunde bli av. Och jag vet inte ens, det här kanske var den 22, jag har ingen aning. Nej, och det behövde då, hon behövde boka ett nytt möte för att få till det här. Och jag blir ju inte jätteglad, jag försöker hala ut på det, hon vill att jag ska ringa där och då. Och till slut så där så har jag väl hållit ut på tillräckligt och klockan blir ganska mycket, så här 7:30 kanske. Och då säger jag, nej men det är för sent att ringa nu, liksom, jag kan inte ringa nu. Plus att det fanns liksom inget simkort i den heller. Och att jag kände att jag behöver åka hem med min dotter. Och hon fortsatte gulla, okej, men ta med dig telefonen så kan vi mötas upp imorgon och så får du dina nycklar och så ska du få pengarna och ingen fara och jag kan bjuda på en taxi och klart ni ska åka taxi. Jag bara, nej men jag vill inte åka taxi utan jag tar tunnelbanan hem. Jag vill liksom inte stå i skuld till henne på något sätt liksom med det. Så vi åker hem och som sagt, jag vet inte exakt vilken dag det här är, men jag får då ett samtal morgonen, mitt på dagen där, att det är senare runt lunch kanske. Precis. Kåre är på förskolan, min inneboende är där. Jag får ett samtal att jag kan träffa henne på också något hotell där i närheten av T-centralen, men på liksom bron. Alltså det finns många hotell i Stockholm, men Clarion, Waterfront, jag vet inte. Något hotell i alla fall. Så jag säger till Micke, så här, för jag har nog berättat lite för Micke. Det är så här kort liksom att jag tror att han kanske har fått höra samma story som Inger. Att hon är skyldig mig pengar och att hon har min hemmanyckel. Så då säger jag till Micke, ja, men nu hoppas jag att jag får tillbaks liksom min nyckel, för nu jag orkar inte mer. Så då åker jag dit och när jag kommer dit då så jag ska ta med mig telefonen, säger hon, som jag har stoppat undan. Och fixat ett simkort och jag tänker att så här, det här är sista gången jag behöver träffa henne. Liksom någonstans. Nu ska allt bli bra. Nu kommer jag få mina pengar och få min nyckel. Så jag åker in till stan. Jag är lite avvaktande. Jag vet inte om vi tar någonting att dricka kanske. Jag tar telefonen och ska ringa. Och då ska jag vara Kristina igen. Jag ska be om ursäkt för att jag inte dök upp på det här avtalade mötet den 22. Och jag ska dra någon historia om att det var någonting med barnen eller att jag hade varit sjuk eller någonting.
som skulle då få honom att förstå att, men att jag var ihärdig och väldigt intresserad av att träffa honom igen så snart som möjligt, så tidigt som möjligt. Så jag börjar gå runt lite där kring centralstation och bara känner så här, jag vill inte, men jag måste. Och när jag har gått kanske 500 meter så inser jag att jag har liksom inget telefonnummer. Jag har inte fått, så att då går jag tillbaks och så får jag en lapp med hans telefonnummer av Karin. Och hon ber mig också där skriva ner mina bankuppgifter. Alltså vart hon då ska sätta in pengarna som hon skyllde mig. Så jag skriver ner dem. Hon har fått dem tidigare, men jag skriver ner dem igen. Och så går jag och så ringer jag. Och så sätter jag mig liksom i en trappa igen. Den här gången framför Oscarsteatern. Tror jag det. Och jag känner mig nervös. Jag känner mig liksom skakig. Det här känns inte bra. Men återigen, jag måste liksom få mina nycklar. Så jag ringer. Han svarar. Jag ber om ursäkt. Försöker få till ett till möte. Han nämner någonting om att det är höstlov, tror jag, i sin anslutning till det här. Och att han och barnen ska iväg på någon semesterresa. Så han kan inte vissa dagar då som längre fram i veckan. Utan det han kan, det är liksom typ imorgon, alltså dagen efter. Väldigt, väldigt, väldigt tidigt. Innan, jag vet inte. Ja, men så här, säg runt 7. Kanske 7:30, 8. Och det var ju de instruktionerna jag hade fått. Så, här, ja, så tidigt som möjligt, så snart som möjligt. Så jag bara sa, ja men tack så mycket. Och, jag är inte 100 på, men jag ska kolla min kalender. Jag återkommer liksom. Så då gick jag tillbaks och i den här vevan någonstans så har vi också låst in våra telefoner i en sån här skåpsgrej. Om det var innan jag ringde samtalet eller efter, det vet jag inte exakt. Men jag vet att Karin sa att vi skulle göra det för att de inte skulle synas på något sätt. Men det gjorde de väl kanske ändå då, om de låg i samma box. Jag har ingen aning hur de tänkte. Så jag går tillbaks och berättar den informationen jag har fått till mig. Och hon blir inte så nöjd. Nej, det är alldeles för tidigt. Det här är inte bra. Det här går inte. Det kommer inte gå. Lång resa och så vidare. Det måste planeras lite mer. Så då så får jag i alla fall. Jag får mina nycklar. Äntligen. Efter vet inte hur många försök. Hon lovar att sätta in pengarna på mitt konto så småningom. Och hon får tillbaka telefonen. Den här gången slänger jag den inte. För att hon behöver också då konfirmera med honom. För jag sa så här, jag sa att jag skulle kolla med min kalender så att jag skulle bekräfta. Och då tar hon hand om telefonen och hon börjar prata liksom om vart hon ska förvara den. Om hon ska liksom förvara den bakom något elskåp i närheten av henne. Så att liksom inte hennes inneboende. Alltså massa så här. Och jag har liksom redan checkat ut där. Så att jag har väldigt bråttom hem. Återigen så stänger förskolan. Återigen så blir jag den som är sen. Återigen så, ja. Men det är liksom sista gången jag träffar Karin liksom fysiskt. För saken är den att där under den här perioden så lärde jag också känna en kille på internet och blev väldigt snabbt väldigt, väldigt, väldigt förälskad. Och
i mina manier så är förälskelser inte alltid optimala. Som jag kanske nämnt innan. Så jag går nästan liksom in i en ny mani direkt efter den här. Liksom från att när jag har lämnat Karin så går jag in liksom i en ny relation. En ny ganska destruktiv person. Men den här personen då som jag är tillsammans med ungefär en månad. Med honom så kan jag någonstans också successivt så skärma mig av från Karin, backa. Han får reda på liksom, ja, hela berättelsen mer eller mindre. Och han då pushar ju mig på olika sätt och hjälper mig. Och även Micke så här, tolkar hennes sms. För vi har sms-kontakt efteråt. För jag har fortfarande inte fått några pengar. Och tiden går och jag måste börja betala. Och det kommer olika löften om att när det ska ske och hur det ska ske och vad det ska ske och när. Och varje gång liksom jag skulle åka till något avtalat möte, men då blev det inställt. Eller så var det någonting med hunden, eller så var det någonting med det här. Så det blev liksom aldrig till några möten. Och till slut så blev jag så jävla förbannad och bara så trött på hela jävla situationen. Och jag hade fått ett så här, jag hade träffat min syster också där någon gång. Och då hade jag liksom gått in i den här nya psykopatrelationen liksom, och blivit helt nedbruten av honom på något jävla sjukt sätt. Plus det jag hade med mig, och träffa henne på en lunchrestaurang och liksom får jordens jävla ångestattack, skrik ur vrålstor. Ställer mig bara skrika liksom på gatan. Ställer mig och skriker i Tensta. Alltså jag skriker, jag blir helt jävla tokig. Och jag är så arg och så frustrerad och liksom allt bara liksom väller ur mig. Och min stackars syster så här får se ju det här och blir ju livrädd. Och så här, men vad ska vi göra? Så här, vad ska jag göra? Och hon ringer till mamma. Och de så här, ska jag ta Sissi till psyket? Ska jag ta, var ska jag ta vägen? Så här, Kora ska hämtas. Och jag bara, nej, inte psyket. Absolut inte psyket. För då kommer de ta Kora. Alltså så här. Det kanske hade varit det bästa, men det blev inte så, utan nu fick jag åka hem till min syster och hennes kille. Och liksom det här var precis efter liksom det här sista mötet typ med Kora och liksom nej, med Karin. Och då så får jag bo där i några dagar och jag säger ju inte särskilt mycket. Jag är liksom ganska introvert och jag tror att jag har berättat för mamma också en del av den här historien. Alltså det är lite bummuls. För ingen har ju fått reda på min historia. Hon har i sin tur berättat för mina föräldrar. Så att det liksom, den bollen är lite i rullning. Men jag får bo hos min syster några dagar. Och hon åker och hämtar min dotter. Och jag berättar för min syster alltså om de här pengarna då, som jag har lånat ut och som jag behöver tillbaks. Och hon tycker egentligen att jag ska liksom gå, ja, men säga att jag borde polisanmäla det här liksom på något sätt. Och men det vågar jag liksom inte göra, för att jag vet det är inte sanningen att hon bara har lånat dem för en lägenhet liksom. Så att jag försöker på olika sätt få till möten med Karin. Och till slut så säger hon så här, ja, du kan få dina pengar. Kommer inte ihåg vad det var för datum, om det var onsdag kanske. För jag har sagt lite som att senast på fredag vill jag ha dem liksom. Alltså så här, fick hjälp av då så här, formulera mig så här, men nu måste du vara hård. Ge henne inte något utrymme liksom att spela på dina känslor liksom. Du måste hårt mot hårt liksom. Okej. Så då skulle jag få pengar, och det var också så här, men du ska få några pengar i påse någonstans. Och där och där. Så då typ cykla. Så då sätter jag mig i en taxi och åker liksom till cykla. För nu ska jag få mina pengar. Och så precis när jag börjar närma mig så får jag något sms så där.
Nej, jag är inte hemma. Jag fick akut sjukhus, läkarbesök, någonting. Och jag bara, nej, alltså, det där tror inte jag på. Då liksom, nu räcker det. Så jag berättar om hela historien för den här taxichauffören. Och liksom, vi kör till den trappuppgång som jag vet att hon har bott i tillsammans med Henrik. Jag har aldrig varit uppe i lägenheten, men jag har hämtat min dotter därifrån vid ett tillfälle. För att Karin tog hand om henne en gång när jag skulle iväg på någon kurs eller någonting, någon så här fackgrej. Och ja, då hämtade jag i alla fall henne där. Och sen så var det någon annan gång också när det spöregnade och min dotter behövde hem, ja, få extra kläder. Men jag visste inte på vilken våning eller någonting. Men jag var så här, ja, det hade liksom blivit lite lätt manisk igen kanske. Och ingenting spelar någon roll och inga konsekvenser. Liksom bara på, kör. Så jag springer in i den här trappen när, innan dörren hinner slå igen. Och ber taxichauffören, ja, att vänta här liksom. Är inte tillbaka inom 15 minuter så kan du ringa polisen, alltså mer eller mindre. Och då är det någonting som har hänt. Jag börjar kolla på den här namntavlan. Så, fan, hette han? Ja, men jag visste förnamn, jag visste inte riktigt. Och på något vänster i den här liksom, situationen så börjar jag googla liksom, och få fram liksom, vad han heter. För jag har hans telefonnummer, jag har fått det av Karin tror jag någon gång. Eller att han själv har gett mig det ifall det skulle hända något med Karin med anledningen av den här ex-mannen och så vidare. Så jag åker upp men hittar inte liksom exakt rätt dörr, utan i hissen när jag åker upp så möter jag typ så här, någon bostadsrättsföreningens ordförande, alltså någon med en sån koppling. Och jag frågar honom, så här, jo, det är så här att jag skulle behöva besöka en kvinna som är inneboende här hos en man. Och hon är skyldig mig pengar och jag skulle behöva göra det. Vet du vart den här mannen bor? Så då så fick jag följa med honom upp till hans lägenhet som var typ 2 våningsplan ovanför Henriks. Och han gick in i sin lägenhet där hans fru var och liksom, jag fick klara situationen lite snabbt. Och han tar fram en perm och liksom slår i den och sen så liksom hittar han vilken våning och vilken lägenhet. Och då var det typ 2 våningar ner. Och i det här, innan det här så har jag också skrivit liksom, till Karin att... nej, det gör jag nog sen. Men i alla fall så ber jag honom ringa på dörren. För att jag vet att om jag ringer på så kommer hon inte öppna. Liksom, hon ser vem det är. Så jag ber han ringa på dörren. Hon har ju sagt att hon inte är hemma. Men då hör jag liksom hur hunden börjar skälla. Och skälla och skälla. Och då fattar jag så här att hon är hemma. För hon lämnar i princip aldrig hunden ensam. Liksom. Och då skriker jag liksom in i brevlådan säkert. Och så... öppna dörren, jag vet att du är där, så här, vi skulle ju ses nu. Jag skickar också ett sms till henne. Jag åker ner så att, ja, du får typ 15 minuter på dig, så här. Om jag inte har fått mina pengar då så kommer jag gå till polisen. Och till svar jag mer eller mindre så här, men, ja, hon fick välja, alltså, ge mig tillbaka mina pengar som du har lovat. Eller så går jag till polisen som jag och min syster hade pratat lite om. Och som jag liksom hade i huvudet. Jag får tillbaka ett sms. Väldigt surt, väldigt bittert, väldigt ilskt. Att ja, gör du det. Går du till polisen mer eller mindre och men tänk dig för, passa dig väldigt noga för vad som kommer att hända. För du vet också att du har en viss inblandning i saker och ting. Var beredd på att de kommer ta din dotter ifrån dig. Om du berättar någonting av vad du vet.
Men varsågod, gå till polisen. Tror vi gör så att vi bryter det här nu klockan 3, att vi stänger av och tar en paus till